Det där är ju ryggen. Det är ju en del. Sen är det ju nacken, nackgrejerna. De står ju där borta. Ligger under där. Ja, just det. Här händer det grejer. Ja, full fart. Ja. Nu har vi tankade och glada. Jag har fått dit bränslemätaren. I min hemmagjorda tank en gång i tiden. Det här var en båttank från början. Jag vet inte om man är hemmagjord, men den är förlängd då. Och så sitter lite skvallplåtar i. Där går ju bensinen ner och sen är det luftning här och där tar man nu bensinen då. Så där har jag nu satt en tankmätare. Som jag hoppas ska fungera och hålla sig tätt. Jag har lagt på lite medel här också, både på den flansen och i gängorna där. Så jag ska låta det taka lite, sen ska jag sätta lite tryck på och sen kolla så att det inte kommer några bubblor. Det är lite tråkigt om det skulle läcka där, för då luktar det bensin i hela bilen. Så att där vill man vara rätt så noga. Och sen har jag sköljt ur hela tanken med så att det inte ligger något skräp i och så här. Så den är färdig. Men vad är det där ovanpå där? Är det något sits eller vad är det där på tanken? Det är en hylla som jag har gjort så man kan lägga lite grejer. För den här ligger precis bakom baksätet så där bara fäller man fram. Där kan man ha lite laddare, man kan ha lite olja eller vad som helst. Så det var väl för att jag skulle kunna få lite bagage i, om man säger. Och sen har vi då själva mätaren. Det här är sidostycket höger bak. Jag vill inte förstöra instrumentbrädan med en ful sån här. Men sitter den där bak så tänker man inte så mycket på den. Och då kan man ju liksom när du sitter och kör så kan du bara vända dig om. Så ser du den. Det är det viktigaste. Så nu är det bara att montera de här grejerna. Jag ska snygga upp lite där bak. Det är lite lister och ja, lite allt möjligt där som har börjat bli gammalt. Det är dock 23 år som sagt var som den har gått. Och den här, när jag väl fick den så när jag fick ut den i ljuset då var den nästan svart och då var det hundhår. Jag vet den killen som köpte den utav mig, han hade hund och där satt sina spår. Så jag tänkte nog att vi ska nog gå igenom inredningen ordentligt och rengöra den. Så blir den lite fräschare. Här är ju då där tanken ska sitta. Här hänger ju lite kablar som är kvar från stereon. Den har de ju tagit bort. Den tidigare ägaren. Så här ska jag snygga till lite och hänga upp det lite bättre. Det här får ju vara kvar för det är ju väldigt bra ljudisolering. Här har jag ju el till mätaren. Det är ju den gamla strömmatningen till stereon. Då kan jag använda den. Och sen ska jag nog lägga lite mer isolering i golvet här tror jag. Så blir jag lite tystare. Lite som här tyget, lister och lite sånt här som har släppt. Det har ju börjat bli gammalt. Det får en limma om lite. Nej, men det fixar. Det här gjorde ju den ägaren efter mig. Han var väl i Finland på en träff. Så det här är någon finsk kille som har gjort. Jag ser någon signatur där någonstans. Men det är en signatur. Men jag kommer bara inte ihåg vad han heter. Där, men det är väldigt snyggt gjort. Det här är ju riktigt, riktigt bra. Med skuggningen. Så den tycker jag den pryder sin plats. Men den här har ju även då varit krockad. Han fick ju punktering på bilen. I och med att han har dagkrok så hade han ju husvagn med sig. Det är inte jag som har satt dit. Jag har ingen anledning att ha dragkrok på en rad för jag har ingen husvagn. Jag kommer aldrig ha någon heller. Men han fick punktering i alla fall med husvagn bak. Och gled ner diket. Och det gick väl i 80 i alla fall så det knöt sig. Så husvagnen, vad man kommer ihåg så slog han ju in här då. Så det var nästan att de skulle skrota bilen för de hittade ju ingen som kunde göra jobbet och fixa till den. Men det var en firma uppe i Stockholm sen som tog sig an den och fick ju till den. Riktigt bra faktiskt. Så därför har man ju varit glad för att den fick vara kvar. Och baklamporna är ju inte original men förmodligen gick ju den. Jag vet att de bytte den skärmen. Och skärmarna är ju glasfiber. Skärmar är från Ford 32. Så de är ju lätta att få tag på.
om det skulle hända någonting. Och det var väl den största anledningen att jag använde sådana skärmar. Det är att de är lätta att köpa. Det finns överallt. 32-skärmar ju, både i plåt och glasfiber finns ju. Fälgar och däck tror jag är originaldäcken faktiskt. De var väldigt speciella på den tiden. Det var väldigt fina fälgar, för de är rakekade. Och det var ganska nytt då. För annars är de alltid korsekade. Men eftersom de här var rakekade så var det ganska nytt och det var ganska dyrt också. Men jag fick ett bra pris ner från Småland Stena, Albin Ingvarsson där, som jag kände rätt väl. Och de hade de här, hade haft dem och visat upp dem i stort sett, så jag fick dem ett bra pris. Att jag har gjort centrumkåpan här. Den har jag faktiskt lämnat in på en firma där det är en mässingsplåt som är svartlackerad. Och sen körde de med laser, så de fick fram det här. Det står ju Chevrolet där. Så det är laser skrivet. Och gjorde även en skylt på A-stolpen inne i bilen. Där det står vem som har byggt den och allting. Jag har pratat med min kompis Karin, heter hon. Hon är ju sadelmakare, utbildad och gör bra jobb alltså. Och snabb. Och hon hade lite skinn över utav en kvalitet. Den är väldigt grov. Men kan nog få ett bra pris där. Och sen har vi sagt då att vi ska göra en enkel inredning. Vi ska inte krångla till det med massa sömmar och sådana här grejer. Utan nej, vi gör en enkel inredning som kommer funka bra och hålla bra framför allt. Och förhoppningsvis håller han 23 år till. Mm. Man vet ju aldrig. Men när ska det vara klar då? Ja, hon borde nästan vara färdig nu. Hon har ju inte ringt, men vi har ju sagt att vi ska höras av så att jag kan slå en signal. Får vi se, för då kanske vi kunde hämta det idag. Det vore inte helt fel. Nu är vi framme hos Karin. Din kära vän. Hej! har gjort många jobb åt mig och andra som jag känner, och bilar jag byggt. Så hon har fått det stora ansvaret att göra den här inredningen då till Cheva 30. Och jag har inte sett den än, så det ska bli spännande att se. Ja, då får vi höra vad ni tycker. Ja, det ska bli spännande. Vi har sagt det att vi tar en enkel variant, inte krångla till det för mycket. Bilen i sig är ju ganska enkel. Ja. Och dörrsidor och sånt där. Jag har inte gjort några jättegrejer utav det. Utan. Nej, så får vi se. Det var ju ganska svårt det där med skinnet. Det var så himmelan tjockt. Så att, Och då håller det ju länge med. Ja, det gör det ju visserligen. Det blir bra. Nu håller ju på med tågstolar till Nässjö järnvägsmuseum. Ja, just det. Så det därför det är lite polyeter och lite sitsar och ryggar lite överallt här. Men hur många stolar är det totalt? Ja, det är en tågvagn nu till att börja med och det är väl ungefär 47-48 stolar med salong och kupéer. Ja, just det. Mm. Det tar ju några timmar per stol i alla fall, det gör det. För när jag får sådana här jobb, då blir det att man gör en grej i taget egentligen. Man klipper ut en massa tyg. Så att det är klart, numrera upp och så sy ihop vissa grejer. Sen så gör man kanske 10-15 närmstöd på raken och så sen så kanske man gör alla de där i ett moment. Några timmar per stol blir det. Ja, det här ska de väl ha klart till augusti. Finrummet här inne. Ryggen var ju ganska bra, så den har jag väl inte gjort så mycket med egentligen. Men sitsen var väl lite värre däran. Ganska enkel konstruktion som jag fick förstärka lite grann då med en plywoodplatta som jag satt fast själva resårpaketet på, kan man säga. Och så gör man som genomdrag då man syr kanaler och drar igenom då med lopsenålar och sånt där och gör neddrag. Så har jag gjort så här. Eftersom det är genomdrag då så blir det ju att de sitter, det här är ju plåt innanför. Så då har jag lagt lite, limat dit lite snören, raka bitar så här så att det blir som samma mönster över hela. Eftersom annars så blir det små bullar här utav som man har dragit fast snörerna med. Och de ser ut så här. Ser de ut? Jaha. Det syns att det är riktigt skinn, för det är alltid så här
kan vara lite skador ibland på skinnet och lite grövre på vissa ställen och sånt här. Och det är ett levande material. Om man jämför med hur det såg ut när han hade den förut, så det här är ju guld värt alltså. Det är riktigt gediget skinn alltså. Ja, det heter bison, heter det. Jag tror det är utav en bison också. Ja. Man känner ju liksom hur grovt det är. Känner du där vilket tjockt skinn? Oj. Det är nästan så kan jag liva hemma av. Ja då, ungefär. Det kan man hålla längre. Där har vi gjort en väldigt enkel design. Vi har ramat in så. Och det var ju mitt förslag från början där, så att jag tycker det blir snyggt. Ja. Nej, mycket väl gjort arbete. Jag är nöjd och då kan jag garantera att då är Per nöjd. Hur var bra det blev? Ja, det blev kanon. Och jag menar, för det enda målet som den här bilen är till för, då ska man inte krångla till det för mycket. Nu har vi gjort en enkel inredning, vi har fixat till lite listor och sånt där. Det satt ju en sån här aluminiumlist uppe på kanten här fullt med spikar. Ja, det var väl rätt så bra då när jag gjorde det, så här, det var ju smidigt att fixa. Men nu har ju tagit en annan list, sån tyglist som man spikar fast och sen viker man över en flap. Så då ser det ju mer proffsigt ut om man säger. Det gjorde ju en jäkla skillnad alltså. Men sen som sagt, det är inte gjort med massa sömmar och så här, utan vi sa det en enkel inredning och det blev precis som jag hade tänkt mig. Nu behöver man inte vara jätterädd om man är en sak om den inredning för 70-80 000. Men här hamnar vi väldigt bra i pris. Hon har hjälpt till med flera bilar och byggen. De flesta egna byggen har jag gjort eget på, men hon har även hjälpt mig med Decimon lite där när det var lite tajt med tider på den. Så då hjälpte hon ju till lite det, och sen är det lite andra kompisar som jag har hjälpt som hon också sytt inredning till och fått väldigt bra. Hon har ju till och med vunnit första pris uppe på Elmia med en bil, så att nej, hon är duktig. Men vad är det kvar nu då? Jag ska serva motorn i och med att jag ska byta fläktrem, och sen fick jag ju ta in de här kåporna på denna sidan. Då kan man kolla upp elen, snygga till lite, det är ju ganska skitigt här under. Kolla så att det inte är något fel på elen. Kolla fördelaren. Och nu kommer man ju då åt filtret här, så det tror jag inte är bytt på rätt många år faktiskt. För det är rätt så krångligt att få in de här kåporna. Det var på den tiden jag inte tänkte efter riktigt ordentligt. Men jag ska göra om det lite också så att det är smidigare att plocka in just denna kåpan, så att det är lätt att byta oljefilter sen. Så det är lite sådana här små grejer som man har tänkt efter. De här ska kopplas in. De är bara ditmonterade nu. Och det får vi se om vi kopplar både blinkers och position. Det kanske blir för mycket ljus om det blir position. Då kanske det lyser ner på skärmarna och då kan det vara störande när man kör på natten. Då kan det blända lite. Så jag tror nog jag har sett en knapp så att man kan tända och släcka dem. Men blinkersen får ju vara hela tiden. Den ska väl gå på lack nu denna veckan här. Sen får vi se om han måste ha kort på det här först och se så att han får fram den färgen. Funkar inte det, då får han ju ta hela bilen och så lacka huven och göra en mer yta som det heter. Då lackar man ju en bit upp här, samma färg som huven. Då ser du inte att det är någon skillnad på färgen sen. Likadant här på kylan då, att man dimmar in färgen. Det säger ju lackerarna, eller lackerarna kallar det för mer yta. Men det får vi se hur vi gör. Men du ska få fortsätta jobba du? Ja. Då säger vi på återseende. Ja, det gör vi. Hej på dig. Hej.